Hälsningsfraser. Jag håller på att göra de här 10 Swedish words på min kanal The Swedish Lad. Men jag tänkte att jag skulle kanske ta och spice upp lite på den här kanalen och köra 10 skånska ord. Och där är skånska ord som jag faktiskt fortfarande använder till stor del. Jag vet att de inte används på så många andra platser. Vissa av dem används fortfarande i Blekinge och Småland och delar av Halland. Men det är ja, huvudsakligen skånska ord. Here we go. Mög. Mög betyder smuts eller skit. När du går in i ett rum och säger shit vad mög det är här eller shit vad mögigt. Då är det smutsigt eller skitigt. Nästa ord är rama och rama är ett verb. Det är när du skjutsar någon på en cykel. De sitter på ramen, alltså ramar du dem. Den skånska dialekten bygger väldigt mycket på att förenkla uttal i saker. För att det inte ska vara så komplicerat att säga hårda konsonanter. Därför säger vi konsonäner nästan. Och ett av de orden där vi gör det är tradig. Och tradig, det är när någonting är tråkigt. Det är tradigt. Sen har vi ordet klyddig eller klyddigt. Och det är ett adjektiv om att något är besvärligt. Ja, här korsordet är så klyddigt. Så har vi kanske motsatsen lite grann till klyddig när någon är redig. Och är man redig, då är man liksom, ja, man är ordentlig, man är skötsam, man håller reda på saker. En redig kvinna där, eller en redig man. Däremot om någonting är otäckt eller någon är otäck eller styg, då säger vi en rälig man det, eller en skräckfilm, en rälig film det, en rälig. Sen har vi det skånska ord för skratta, det finns två stycken minst, och det ena är ju grina som har en annan betydelse lite längre upp. Här nere är liksom att man grinar, liksom, då är något som är roligt. Men något som är ännu mer liksom in your face skånska, det är ju flabba. Alltså flabben, det är ju munnen, det är ju flabben. Ska du ha på flabben, det betyder att du ska ha på truten, eller på käften. Så om man flabbar, då skrattar man, flabba. I'm up with two dudes flabbabbing. Ett av mina favoritord i skånska, det är ju fälleben. Fälleben, det är när man sätter krokben för någon, man fäller deras ben. Det är ganska pedagogiskt upplagt. Fälleben, men det är liksom, det är kul att säga. Fälleben! Någonting som ni ungdomar som går i skolan fortfarande inte ska göra, för det är inte bra för ert betyg, det är ju skubba. Och skubba, det är ju skolka. Det är helt enkelt att inte vara i skolan trots att du inte har en legitim anledning till att inte vara det. I så fall är du en skubbare. Och det sista av de 10 orden som gör att ni har fått en djupare förståelse för hur vi i Skåne pratar, det är ju ordet tolle, och tolle betyder bajskorv. Och då kan man ju säga när man kommer in i ett rum liksom, vad är det som luktar så räligt? Ja, det är en tolle på golvet där, möget det är liksom. Varför ska folk kunna på att kludda liksom? Ja, fälleben rätt ner i tollen. Tack för att ni kollade, så syns vi nästa gång jag gör en video på svenska. Hej då!